Om du har exporterat en fil från Canva och öppnar den i Excel så blir du förmodligen förfärligt besviken. För det här ser ju inte klokt ut och det är absolut inte användbart. Så nu ska jag ta och visa dig hur du kan göra. För det första behöver du ett helt nytt kalkylblad eller en ny Excel-fil. Det spelar ingen roll vilket. Jag klickar bara på plusset och gör ett nytt blad här. För det andra behöver du befinna dig på fliken som heter Data. Och här klickar du på att du vill hämta från text. Och sen gäller det att du vet var någonstans du sparade den här filen du laddade hem. Jag la min på skrivbordet så jag hittar den direkt, men hos dig skulle det också kunna vara så att den ligger i hämtade filer. Och nu är det två saker som är jätteviktiga här. För det första ska vi tala om för Excel hur den ska dela in den här filen så att det blir en tabell. Och det gör vi i första steget här genom att välja att det är avgränsade fält. Och för det andra så måste vi tala om för Excel hur den ska kunna hantera Å, Ä, Ö i filen. Och då ska det vara inställt här på att det ska stå Unicode UTF-8. Och det stod det hos mig, men det kanske det inte gör hos dig. Och det är en ganska lång lista här att leta i. Men du får helt enkelt rulla i listan tills du hittar UTF-8. Sen går du vidare. Och nästa sak Excel vill veta det är vad det är för avgränsare. Och det är komma, så jag bakar för komma och plockar bort tab. Och sen är det bara att klicka på slutför. Och då frågar också Excel var någonstans du vill ha din data. Och det blir bra för detta kalkylbladet. Och nu ser det ju genast ganska mycket bättre ut. Visserligen är det så att på det här viset så får du inte med dig eventuella bokstavsbetyg. Utan du får de poängen som Canvas ju alltid räknar med i bakgrunden. Men om du vet hur betygsskalan såg ut eller om du tittar i uppgiften så kan du förmodligen räkna ut vad de här siffrorna står för.